Jag menar med affischen från Johans. Ja, du vet vad det här ska leda. Ja, jag hatar detta. Ja. Här ser ni. Titta noga. Zooma in med kamerorna. Jag tar fram en penna. Ser ni här mellan Johans ben? Ser ni den lilla pojkfittan som sitter här? Ni ser den? Ni ser den? Så att, helt klart är det så att Johan, du har mig att tacka för... Tack. Nej, ja. Är det du som är David Batra? Ja, jo, det är jag som är... Ja, visst. Tack David Batra för att du är fantastisk och helt underbar. Och tack också för all värme och glädje som du skänkt. Tack för alla skratten från öst till väst, norr till söder, jag dig vill ligga med allihop. David Batra, du är så bra, men du Johan Glans har ju ingenting eget att komma med alls. Att du har här ditt fula yttre och din dåliga lukt. Utan David Batra är du en skönt. Fattar du det? Tack David för att du sa sanningen. Tack David. Tack så mycket, tack. Efter pausen har det äntligen blivit dags för Johan Glans att sparka komikerarslet. Jag kan bara säga, om jag är snövit så är det ju rätt passande ändå att jag är omgiven av 7 mentala dvärgar här ikväll. Välkomna tillbaka till Berns och kvällens roast av Johan Glans. Ja, då är det dags. Då är det äntligen blivit dags att lämna ordet över till kvällens huvudperson. Han är liten, men han väger jättemycket. Tjejer vill vara honom, killar vill ha honom. Johan Glans! Tack så mycket! Yes! Vilken skrattfest! Jag vill tacka panelen, tacka er allihopa för att ni bjöd hit mig här ikväll. Så att vi kunde ha så här roligt. På min bekostnad! Förlåt. Det har varit väldigt trevligt. Jag har lyssnat lite till och från. Och se om jag har förstått det här rätt. Tydligen är jag blek. Det är det med era gåspennor ni har framringat. Jag har dåligt pigment. Men konstruktiv kritik. Trevligt. Tack. Tack för det. Bra snack. Tack. Jag kan bara säga, om jag är snövit så är det ju rätt passande ändå att jag är omgiven av 7 mentala dvärgar här ikväll. Här sitter de. Här har vi dem allihopa. Dryger, tröger, trötter, bitter, loser och de övriga. Hur som haver. Jag har förberett svar här. Håkan Jäder. Han försöker söka. Håkan Jäder. Håkan Jäder. Jag säger inte att han är gammal. Men
Hans gage för den här kvällen är tvennedaler. Han vill ha tvennedaler. Han vill ha tvennedaler och en bit fin tyg. Nor eller Refai, Sara Nor, slutliga beviset på att man inte behöver vara intellektuell bara för att man kommer från Lund. Ska vi börja med allvaret? David Batra. David, kära David, min ständiga vapendragare, min komiske caddy. Det är inte bara väldigt roligt att umgås med dig, det är också det är väldigt lönsamt. Jag får 120 kronor i månaden från ledsagarservice. Tack, Emma. De är signerade, Fredrik. Du kan sälja dem på eBay. Men det är ingen hemlighet. Det är ingen hemlighet att jag beundrar Henrik Schyffert väldigt mycket. Inte minst hans fysik. Henrik är ju enormt vältränad. Och han är inte rädd för att ha såna här tajta t-shirtar på sig för att visa upp det. Såna här riktigt tajta t-shirtar som man sällan ser utanför Pride-festivalområdet. Nej, jag vill inte antyda att Henrik är bög, utan jag vill säga det rakt ut. Han är bög. Henrik Schyffert! Henrik Schyffert befinner sig just nu så långt inne i garderoben att han är halvvägs till Narnia. Snart träffar han en faun. Och slutligen, inte en minut för tidigt, Petra Mede. Kära Petra, vad kan jag säga om dig som inte 4 miljoner webbhatare redan har sagt? Jag vet inte om du varit inne på det här YouTube någon gång. Om man kollar på klipp med dig och man scrollar ner sen. Har du gjort det? Ja. Nej, gör inte det. Där ligger klipp med Osama Bin Laden som får bättre feedback. Om du kollar. Men jag är bara här för att säga att jag håller inte med. Jag tycker du är fantastisk, Petra. Jag tycker du är fantastisk. Och Petra är väldigt bra på att snacka. Det är du. Du är mycket snackemoster. Som jag rätt har kunnat säga. Petra brukar klaga på att alla killar i komikerbranschen vill ligga med henne. Men det är bara för att man tänker att en avsugning från Petra är enda sättet att få henne att hålla truten i 5 minuter. Eller hur? Tysta ner henne lite grann. För förmodligen är du slutar nog inte prata för det, eller hur? Du bara fortsätter så. Det är min. Så. Hur som haver. Det var allt. Jag vill bara avsluta med tacka så hjärtligt för att ni har lagt ner så mycket energi på att prata om mig. Och jag älskar er alla på riktigt. Tack så mycket. Johan Glans! Varsågod. Tack. Väldigt så. Johan Glans!